Det finns så många fattiga människor. Det enda de har är pengar. Och det här kanske inte vi ser som fattigdom, men faktum är att det värsta fattigdom som finns egentligen, det är meningslöshet. Människor som växer upp i ett land, de kanske har det gott ställt. Det går bra för dem med allt det materiella, och ändå så är det någonting som saknas. Det är någonting som är tomt här inne. Och till att börja med så är den djupaste, jag ska säga, tomheten, den är ju saknad av Gud. Men sen också just detta, att inte leva för någonting som är större än mig själv. Större än det jag kan samla på mig. Det som har med som grejer att göra, bilar, pengar, whatever. Utan det är den här som jag säger, jag vet att mitt liv gör nytta. Jag tänker så här, när jag har levt färdigt och om jag en dag liksom rent medvetet drar upp mina fötter i sängen för sista gången, så vill jag kunna se tillbaka på mitt liv och veta att jag levt för rätt saker, gjort rätt saker. Och det som är så härligt är att veta att det jag gör idag, det jag gör det här året, det jag gör med mitt liv, som har med min livsinriktning att göra, det är större än mig själv, det är större än något som jag själv jagar efter, en karriär eller vad det är, utan att jag får faktiskt tjäna Gud, jag får bygga på någonting som har evighetsvärde, jag kan nå människor, jag kan välsigna människor, jag kan få vara med och bygga upp människor och hjälpa människor att komma in i någonting härligt och ljuvligt, möta människors behov. Det här med meningslöshet är så djupt tufft för många människor. Varför går folk självmord? Varför finns det missbruk? Varför använder man droger och alkohol? Jo, det är en flykt från meningslösheten. Men i Jesus så finns meningsfullhet. Där finns mål, där finns mening och där finns någonting som varar inte bara det här livet ut utan också in i evigheten. Jag vill bara uppmana dig, uppmuntra dig. Bara tänk så här, Jesus, vad har du för mitt liv? Jag vill följa din väg, jag vill gå den här vägen. Jag vill leva för det som är större än bara det som är för tillfället. Jag vill bygga på någonting som varar för alltid.